var små. En nyfikenhet om vad vi kan få när tomten har lämnat och säcken den är tom. Vi vände och kände på varje knapp, skakade läge och läste på lapp. Nu önskar vi listan har uppfyllts en gång. Det bästa vi vet, oh, en hård apaté. Känslor om snappen är mjuk, nickar och ler och ser i ett eller.